Hej, jag heter Amalia, jag är 15 år. Många av mina kompisar mår väldigt dåligt och tydligen är det så att svenska ungdomar mår mentalt sämre nu än någonsin tidigare. Vill du också veta varför? Ja, men häng med då så tar vi en titt på hur ungdomars existentiella villkor har förändrats genom historien. Vi börjar med att se vilken roll eller betydelse ungdomarna har haft i samhället. Allt sedan stenåldern har barn börjat arbeta så tidigt som möjligt. Barnen hjälpte till med familjens försörjning och föräldrarna behövde dessutom någon som tog hand om dem när de blev gamla. 1833 blev det lag på att barn under 9 år inte fick arbeta, men inom jordbruket fortsatte barnarbetet långt in på 1900-talet. På 50-talet slutade många skolan när de var 13 år och tog istället jobb som lärling eller springpojke. Så ser det inte riktigt ut idag. Föräldrarna idag skaffar barn för att förverkliga sig själva och barnen har ingen direkt praktisk eller ekonomisk funktion att fylla. Ungdomarna får själva räkna ut vad de ska göra med sina liv och det kan vara svårt. Därför väljer många studenter att ta ett sabbatsår för att försöka komma på vad de egentligen vill. Man kan ju alltid träna lite under tiden. Det är viktigt att ta hand om sin kropp när någon annan tar hand om föräldrarnas. Vi får hoppas att hon snart kommer på vad hon vill, så hon kan börja jobba och betala skatt, så vi har råd att anställa någon som kan ta hand om hennes pappa. Sedan urminnes tider har vi identifierat oss själva utifrån vad vi gör. Från början var vi jägare eller samlare. Under många år presenterade vi oss med en yrkestitel. Vi hette folkskollärare Johansson och lantbrukare Bengtsson. Det var ju det vi var, från det att vi föddes tills vi dog. Det stod på gravstenen. Idag byter vi jobb var 50 till 8:e år. Det kommer att bli långa gravstenar i framtiden. Nu kan vi dessutom definiera oss gruppvis genom klädval eller vilken musik vi lyssnar på. Ingenting är förutbestämt längre. Vi kan till och med bestämma vilket kön vi vill vara. Det här är Per Oskarsson som för 53 år sedan fick SVT:s växel att braka ihop bara för att han nästan tog av sig naken i ett tv-program. Idag är Sverige världens mest sekulariserade land. På värderingskartan har vi traditionella sekulära värderingar på höjden och självförverkligande överlevnadsvärderingar på bredden. Glöm mellanmjölkstiden. Idag är Grekland landet lagom. Sverige är världens i särklass mest frigjorda land. Och därför ser det ut så här i tvn idag. Ja, där ligger du i lä här, Oskarsson. Men även om etiken försvann från skolschemat tillsammans med kristendomsundervisningen så har många andra normer och värderingar faktiskt blivit bättre med åren. Och så en sak ska jag bara be få tala om till er alla att ni luktar inte sämre än någon annan människa. Den tekniska utvecklingen har förändrat vårt sätt att kommunicera. Uppfinningar som hjulet, ångmaskinen och telefonen har fört oss närmare varandra och nu kan vi nå alla överallt när som helst. Men datorn och mobilen har gjort att vi inte umgås längre. Det personliga mötet är utrotningshotat. I vår hjärna finns spegelneuroner som hjälper till att utveckla vår empati, men de måste matas och tränas hela tiden. Genom livet lär vi oss förstå hur andra människor mår genom deras ansiktsuttryck och kroppsspråk. Inga emojisar i hela världen kan förklara hur vi verkligen mår. Om vi slutar umgås blir vi empatilösa och helt oförstående inför andras känslor. Och det kan få katastrofala följder. Våra valmöjligheter har ökat. Förr behövde vi i princip bara välja riksdag vart 4:e år. Nu ska vi välja elbolag, pensionsförvaltare, husläkare, data, telefon, tv och bredbandsleverantör, lösenord, kanalpaket, kön och ringsignal. Inte konstigt att man blir lite konfunderad. Har du försökt köpa en glödlampa de senaste åren? 1879 uppfann Thomas Edison glödlampan. I 135 år levde vi upplysta och bekymmerslösa. Det fanns 2 olika storlekar att välja på, 2 olika modeller. Och den kunde vara antingen genomskinlig eller lite grumlig. Du kunde också välja om du ville ha lite halvskumt eller fullt ös. Jo, det fanns fler styrkor att välja på, men de var antingen för svaga eller för starka, så de kan vi bortse från. Men så enkelt fick det inte vara. Thomas snurrar i sin grav och nu finns det 59 olika socklar att vira bort sig bland. 4 olika tekniker gör att watt numera heter lumen och ingen fattar något. Färgtemperatur möts i Kelvin och innebär att ljuset har olika värme. Inte att förväxla med värmeljus. Om man försökt köpa lampor de senaste åren förstår man också varför försäljningen av antidepressiva ökar.
Men ungdomarna då? Jo, när ungdomarna först skulle välja sin framtid fanns det oftast bara ett val och föräldrarna följde med. Idag är möjligheterna till synes oändliga. Föräldrarna dumpar dessutom ansvaret att välja på dig. Men naturligtvis stöttar de dig i ditt val. Till 100%. Det är väl knappast någon nyhet att man mår bra av att motionera lite. Du får bättre syreupptagning, du sover bättre och du kan koncentrera dig bättre. Förr i tiden så var det mer naturligt att vi rörde på oss. Till och från skolan till exempel, när vi hjälpte till hemma eller när vi lekte på rasterna. Enligt Världshälsoorganisationen så behöver ungdomar 1 timme motion varje dag. Antalet ungdomar som motionerar tillräckligt mycket varierar. Pojkarna är mer fysiskt aktiva än flickorna och de yngre är mer aktiva än de äldre. Bara 19% av världens skolungdomar kommer upp till den rekommenderade dosen. Av de svenska skolungdomarna är det bara 14% och så har det sett ut under hela 2000-talet. Värst är det bland de 15-åriga tjejerna i Sverige. Endast 9% rör sig tillräckligt. Tiden vi sitter stilla ökar däremot. Forskningen visar att svenska ungdomar sitter stilla 9 timmar varje dag. Om vi generaliserar så ser vi alltså sammanfattningsvis att barnets roll i samhället i princip har försvunnit. Identiteten är högst oklar, etiken försummas, kommunikationen görs empatilösa och för lite motion gör allting värre. Men vi har jättemycket mer att välja på. Ja, nu vet du lite mer om vad projektet handlar om. På YouTube-kanalen Starka Barn finns det filmer med uppföljningsfrågor för varje avsnitt. Men redan nu vill jag be dig att fundera på ett par små saker.